Hej, välkomna till Crash Bandicoot Insane Trilogy. I förhållande sätt så gjorde jag denna banan Plant Food. Och så fick vi Yellow Gem. Sen gjorde jag Sewer or Later. Och Bear Down då. Och ja, i Bear Down hittade vi även en secret exit till en tidigare bana. I förra Warp Roomet då. Men ja, idag ska vi i alla fall göra denna banan. Road to Ruin. Och ja, vi ser ju direkt att den verkar ha två Clear Gems. Vilket kan vara lite jobbigt. Clear gems often appear at the end of death routes. Oh, det är en sån här alltså. Så vi får helt enkelt inte dö nu då för att få den ena av de där clear gemsen då. Men det borde inte vara något problem, eller hur? Haha. Det får vi väl märka, antar jag. Vänta, vad var det? Vad var det där? Till vänster där? Oh, det är ju några block som vi inte har, antar jag. Vi får väl köra lite backtracking för dem då. Men ska bara hoppa på den här. Okej, så det kommer vara någon metallblock förmodligen som vi måste liksom hitta någonstans. Det brukar ju vara så i alla fall. Vad är det här för märklig konstruktion? Jag vet inte. Wow, vad är det här för snubbe? Kan jag bara, boom. Det gick inte så jättebra. Men vi dödade honom i alla fall. De där statyerna är ju konstiga alltså. Ser ni dem? De är ju, vad gör de där liksom? Jag vet inte. Ja, vi har inte dött än i alla fall, så det är väl... Det är väl positivt. Ska jag hoppa på honom? Nej, det skulle jag inte göra. Men vad ska jag göra på honom då? Ska jag slida? Japp, det funkar det. Okej. Okay. Ja, för det är klart, de har ju spikar på huvudet. Så det ska man ju inte göra liksom. Det är så mycket fattar man ju egentligen. Och då kanske man inte ska skaka heller. För det är ju sånt där. Ja, det var ju någonting runt hans hals också. Så det var väl ganska logiskt. Nu ska vi se. Här var death-plattformen. Inte jättesvårt, verkar det inte vara. Men, ja, jag tänker vilja säga. Jag tänker jag quit. Så ses vi när jag klarar då. Okej, så jag är snart fram här nu då. Och ja, det är ju inte jättesvårt här liksom. Det är bara döda de här antar jag. Det är bara att jag inte visste att man kunde göra de här slidesen innan. Det var det som gjorde det lite svårare då. Men nu tror jag vi är framme här va? Om vi bara tar oss förbi här nu. Nu va? Jo, precis. Här är ju death-plattformen. Så vi hoppar väl på den. Och så får vi se vart den leder oss. Det kanske är så att den leder oss liksom tillbaks till början. Där var de blocken var, jag vet inte. Skulle kunna vara något sånt liknande. Vi ska se nu här. Okej, okay, wow, de där är ju lite farliga. Ställer oss här uppe då så borde vi klara oss. Okej, okay. Ställer vi oss här då. Vem är det som kastar den egentligen? Är det någon? Oj, oj, oj. Okej, okay, det är ju Donkey Kong. Vi väntar lite då. Okej, okay, nu ska vi se, nu kör vi. Boom, fick honom, okej. Okay. Ni kanske hör en liten pip, en tuta som är igång just nu. Det är ju den här varningsgrejen som... Som är igång varje måndag, eller typ första måndagen i varje månad eller sådär typ. Men den borde väl sluta snart tror jag. Vi ska se nu, okej. Okay. Wow, det där var jag inte med på. Vad ska jag göra här då? Ska jag bara hoppa över antar jag? Det är lite farligt, men det var jag inte med på. Det var väldigt snabbt. Okej, okay. Nu ska vi se. Den där måste vi ju tajma in väl nu då. Sådär någonting va? Oj, oj, oj. Ja, vi måste följa med den också. Åh, de är lite slippery typ. Men det gör ingenting. Okej, okay, vi klarar det. Nu ska vi se lite eld här också på det. Suveränt. Nu hoppas vi att... Ah, nice! Okej, okay. Det var ju den ena clear jamban. Då ska vi se, vart leder denna plattformen nu då? Är det bara tillbaks till... Nej, det är något annat ställe faktiskt. Eller är det det dock? Jag vet inte, finns det något här nere? Det här kanske inte var så himla smart. Ah, här är ju lite lådor. Boom! Åh, det är bara ett litet ställe med lådor, antar jag. Men det behöver vi om vi ska få alla gems. Så ja, det är bara att ta dem liksom. Då ska vi se. Nu måste vi vänta på en till plattform där va. För det där är ju lite väl svårt känner jag. Om det nu inte finns någonting typ här bakom. Det gör det ju faktiskt, what? Men vad är det här då? Checkpoint. What? Vart är jag på väg just nu? Nu backtrackar jag ju bara, men alltså. Man måste ju gå här borta också typ antar jag. Det här är väldigt weird. Jag vet inte vad jag håller på med just nu om jag ska vara ärlig. Men här någonstans var ju death-plattformen. När vi hoppade på den. Det är jag ganska säker på. Så vi kanske inte ska behöva backtracka mer nu då egentligen. Nej, jag tror inte det är så himla smart att göra det. Utan vi fortsätter framåt. Vi fick i alla fall alla lådor som vi kunde få. Så, eller förutom dem i början då. Men som sagt, vet inte hur jag ska få dem riktigt. Så det struntar vi väl i. Men det var tur att vi backtrackade lite i alla fall. Men vänta lite nu, här kan vi inte göra så himla mycket just nu. Jag menar, ja, det är ett ganska svårt hopp, men vi fick en checkpoint. Så, ja, den har vi kvar här.
Och vi behöver inte ta de här lådorna då, nej. Då ska vi se. Åh, det var en sån plattform. All right. Vart kommer vi nu då? Här har vi en mus. Bam. En till mus. Oj, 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 det där var nära. Okej, upp här nu. En till checkpoint. All right. Det tackar vi för. Och så går vi då. Oj, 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 bam. Här har vi en bonus. Okej. Det kan vara lite kul. Då ska vi se. Det verkar som att vi åker över hit då, eller? Ja, precis. Jo, det blir nog. Ja, precis, hit. Då ska vi se. 13 lådor. Det borde inte vara något större problem så. Det är väl bara att göra sådär. Och så kan vi väl få lite lådor, antar jag. Ja, så. Oh, det är så här att vi måste ta dem liksom allihopa sådär. Nu så borde vi... Nu kommer lite mer lådor här, okej. Okay. Bam. Vi har inte fått så många riktiga lådor än. Men, ja, det... Nu kommer det här ser det ut som. Ja, men trevlig bonus i alla fall. Inte för svår så, utan... Ja, ganska lätt faktiskt. Sådär då. Hur många lådor finns det på den här? 89 finns det. Det är en hel del, men vi har ju redan 50, så... Det är ju runt 40 kvar liksom. Så det borde inte vara jättestort, något jättestort problem så. Det enda problemet jag ser, det är de här lådorna i början där. För de vet jag ju inte hur man ska få. Men får väl lösa det på något sätt. Boom, där fick han. Okej, en till mus här, bam. Oj, nu ska vi se. Tjoff, där fick han. Boom, lite nitrolådor. Då har vi några lådor till där. Prova 6 lådor till. Den här apan är ju inte så jätterolig. Fick jag någon? Jag tror det. Då ska vi se, det ser ut att vara klart nu ju. Men det vill jag ju inte. Jaha. Det var ju liksom, ja men 30 lådor kvar i princip. Det är ju inte så jätte... det är ju inte jättebra. Men förmodligen har det ju med de lådorna i början att göra där. Alltså det är ju någonting med det. Det måste det ju vara. Jag kan inte tänka mig något annat liksom. Men vi fick ändå 2 gems, så inte helt uselt. Men jag kommer ju behöva kolla upp hur man kommer dit. För jag förstår ju inte riktigt det. Vi ska se om det är någon dialog först här. Jag tror inte att det borde vara det. Jag menar, vi har inte gjort så jättemycket av. Vi får väl se när Crasher dansar klart. Nej, det verkar inte vara någonting. Men då så, då ska jag kolla upp hur man får de lådorna i början där. Okej, så vi kan faktiskt inte få den just nu. Utan vi behöver en secret exit då från en annan bana som kommer senare. Så ja, vi struntar väl i den just nu då. Så ja, vi går vidare till Unbearable. Och det här känns som att det kommer vara en sån här... när vi rider på en isbjörn. The giant bear opens a secret passage. The giant bear. Det här kan bli lite intressant. Vi ska se nu. Åh, det verkar som att vi ska gå neråt eller? Ja, det gör det. Men vänta, är det inte en... det kanske inte är isbjörnar. Oh shit, det är visst en isbjörn! Oj, oj, oj! Okej, vänta. Han kommer öppna upp en secret passage, stod det. Inte helt säker på vad de menar med det. Men... ja, det får vi väl se. Alltså, de där är ju inte fina, alltså. De där är ju inte roliga. Ja, vi ska se nu. Det här kan bli farligt, känner jag. Det är mycket nitrolådor. Oh, här ska man göra sådär. Oj, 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 stick. Nu springer vi, Crash. Okej, wow, det där var nära. Låda. Oh my god, hur lever jag? Bort med dig. Okej, alltså det här är ju farligt, känner jag. Men jag lever ju i alla fall, så man får väl vara glad liksom. Haha, där fick du, noob. Oj, nu kommer det. Är det någonting med honom nu då? Att man ska göra någonting? Jag tror inte det. Ja, vi går vidare. Okej, okay, man kanske ska... Åh, boost! Bra. Det här känns inte bra alltså, men... Vi får väl hålla oss långt borta från honom kanske. Det är nog ganska bra att göra så liksom. Åh, vänta, man kunde bara... liksom glida förbi dem där. Nej, nej, nej. Vi testar väl det. Tjoff! Ja, det funkar bättre faktiskt. Okej, okay, bra, bort med dem. Nu ser jag ingenting. Alltså, det här... Åh, vad hände med honom? Han försvann. Vänta lite nu. Är det här the secret passage? Nej. Jo, det var det visst, det var det visst. Okej, okay, nice. Jag tänkte väl det. Jag menar, det var ganska... Oh shit, kolla han. Han har ju ett gevär eller någonting. Men ja, det kändes ganska... liksom uppenbart nästan. Men okej, okay, han skjuter dem. Boom, där fick han. Oh, vänta lite nu. Jag tror jag måste... Boom. Boom! Okej, det där var lite farligt, men jag lyckades i alla fall liksom. Nu ska vi se, nu måste jag nog hålla mig här uppe, eller? Nej, jag kanske inte behöver det förresten. Men vi kan ta lite äpplen här, förlåt, Wumpa Fruits. Man får ju inte säga fel där, alltså det är farligt. Det är inte okej att säga fel där. Nu ska vi se.
Okej, han, det är någon som skjuter här borta, ser vi. Okej, vi hoppar över och så boom, där fick han. Nu ska vi se, nu måste vi ground pound där, ser det ut som. Boom, easy win. Kan vi ta oss upp här då? Och så, oj, oj, oj. Vi kanske inte ens behöver hoppa upp dit. Oj, han är ju inte så rolig. Kan vi göra så? Ja, det är ju... Det funkade väl typ, antar jag. Inte jättebra dock, men... vi ska se nu, vad är den här snubben som skjuter då? Han är ju lite farlig. Kan vi få bort den här så? Okej, nu hoppar vi över den. Och så, oj, det här blir lite intressant. Men då, är det bara meningen att jag ska hoppa över honom här då? Så. Alltså, skojar du med mig? Ah, okej, nu fattar jag hur man ska döda dem. Man ska bara slide in i dem och sen liksom gå bort från dem typ. De ska man ju bara hoppa på så. Nu ska vi se, nu är jag ganska nära här tror jag. Nu vill jag bara vänta på den. Och så, jag tror jag väntar en gång till. Eller så där gör vi. Slide, så, bra. Hopp över och så, boom, okej, nice. Nu ska vi se här då. Här kan vi väl bara hoppa ner nu. Och så ska vi väl slide in i den. Så, slide tillbaks. Vi kan ta den här lådan. Sen vill jag se om det är något mer här. Där är det lite lådor. Då tror jag att jag måste... vi ska se nu. Det blir väl sådana va? Det är ju Pro Gaming Strats. Sådär. Okej, vi kan ju ta bort denna lådan nu i alla fall. Så. Det här känns farligt. Men vi har ju dock en checkpoint nu. Så det är inte jättefarligt om vi dör. Okej, kul. Men okej, men där är det en nitrolåda. Det är ju inte jätteroligt så. Men... det funkar ju, antar jag. Nu vill jag inte dö från den. Tack, tackar. Den där sköldpaddan kommer bli ett problem för mig, känner jag. Men det kanske inte blev. Åh, vad händer? Okej, bra, det funkar. Okej, boom, bort med dig. Nu vill jag bara få en checkpoint här så jag kan vara lugn. Wow, okej, vad händer här då? Det kommer lite, en svamp. Okej, okej, nu hoppas vi att vi klarar det här. Yes, det verkar funka. Okej, en sån där, det kan vara välbehövligt. Jag hoppas inte jag missar någonting här uppe. Nej, jag tror inte det. Okej, då går vi vidare. Akta oss för både skotten och nitrolådorna då. Det där var nära. Okej, jag hoppar över den. Så, och boom. Nu ska vi se. Hopp. Tjuff. Okej, bra. Vi klarar hela det här området tror jag. Det var ganska bra. Och nu får vi ingen checkpoint. För jag har redan tagit den. Det där är jobbigt. Ja, vi får i alla fall den här diamanten då, eller juvelen. Här kommer vi dock få en checkpoint efter bonusen. Så det tackar vi för väldigt mycket. Okej, då ska vi se här. Det verkar som vi måste ta oss upp dit sen. Typ så här, antar jag. Det verkar funka ganska bra. Och så gör vi likadant där. Lite Donkey Kong Counter Strats liksom. Om ni vet vad jag menar. Så där. Vad kommer de lådorna då? Senare fram, antar jag. För jag tror inte jag sett några sådana lådor som har aktiverats, liksom. Utan de är väl här framme, kan jag tänka mig. Där är vi 8. Ja, det verkar inte... Vänta, jag kanske... Eller what? Ja, det är ju 4 lådor där i sig, så det är väl... Det är väl de, antar jag. För de räknas väl ändå. Det tror jag. Jag tror att det var alla. Det måste ju nästan vara det. För nu kommer vi få en massa här. Bam! Ja, vi fick väl 4, kanske. Det var väl de i så fall. Checkpoint. Gött. Nu ska vi se, här kan vi göra lite så här. Ta lite Wumpa Fruits. Hur många liv har jag? Jag har 14 liv. Alltså det är inte jättebra så jag tänk att får jag lite... Har jag chans att få extra liv liksom så kommer jag ta de liven. Så tänker jag, oj, här var det sån här. De är svåra att se faktiskt tycker jag. Nu ska vi se, okej, bra. Det går bra för Adden Gaming. Hopp, sådär. Oj, duck under, bra. Lite lådor där, ja. Nej, det var el. Skit också. Okej, nu är här igen. Duck, så. Och så springer vi. Kom igen, spring. Så, nu fick jag checkpoint. Haha, där fick du. Nu ska vi se. Vad händer? Nu ska vi ju rida på den här snubban. Oj. Det här kan bli intressant. Okej, hopp. Alltså, det här kommer ju... Men hur ska jag göra med dem då? För de måste jag ju spränga dock. Kan jag typ hoppa på dem kanske? Det är ju möjligt. Det är ju nästan det vi får pröva liksom. Det räcker att vi träffar en så kommer ju de andra sprängas också. Okej, det där är skitsvårt. Vänta, kommer inte den stora isbjörnen spränga dem förresten? Gör han inte det? Jo, men det gör han ju. Jag behöver inte ens ta dem. Okej, då blir det ju lite enklare helt plötsligt. Oj. Det där var ju farligt. Alltså, hur ska man veta det där? Okej, så där, bra. Alltså, det här är ju helt sinnessjukt hur det kan vara så svårt. Okej, bra. Jag tror jag klarar det. Yes, han trillar ner.
Och då har vi 58 lådor, perfekt. Ja, alltså jag märkte att man behöver egentligen inte ta någon av de lådorna som var här nu i sista sektionen liksom. För isbjörnen tar ju alla de lådorna, så det var ju ganska chill. Men ja, trevligt att vi klarade den i alla fall. För vi fick väl alla gems här. Jag tror inte det var någon mer colored gem eller så. Eller om det, eller ja, inte ens någon. Nej, precis, det var inte ens en andra clear gem. Så det var ju stabilt. Ja, så där ja. Då har vi väl klart av alla banor i detta warp roomet, tror jag. Så det är väl bara att köra bossen nu då, tänker jag. Om inte Cortex ska säga någonting. Jo, men det ska han. Crash, my boy. You are more than halfway there. But I'm sure you've noticed that things are getting harder. The last 10 crystals will be the hardest to gather. And my... Our enemies will be sending their strongest forces to thwart you. I'll contact you again when you have completed the next warp room. Här råkar jag säga fel där. My enemies skulle han, eller tänkte han säga, men ja, our enemies. Ja, vi ska se nu. Nu gör vi så här i alla fall att vi går in i Tiny Tiger. För det kommer väl vara en boss, kan jag tänka mig. He doesn't pay attention to his surroundings. Okej, okay. Ja, här har vi en tiger i alla fall. Han känns ju ganska svårslagen kanske. Men ja, det ska nog gå. Då ska vi se, vad är det vi gör här? Han hoppar runt hit. Okej, okay, jag tänker att vi vill väl bara undvika honom, tänker jag. Men vad... Okej. Okay. Jag tänker att vi måste väl få honom att ställa sig på en av de röda då, eller? Typ så. Åh, han jagar mig hela tiden. Åh, nu gick det. Oh, he doesn't pay attention to his surroundings. Alltså, han ser ju inte där det inte finns något hål. Antar jag då. Så det är ju... Det är bra. Då vill vi väl bara få honom att hoppa in där det inte finns något hål, helt enkelt. Så om vi ser en sån här röd plattform, då vill vi hoppa in dit. Så. För nu kommer han också hoppa dit. Yeah, big brain. Oh shit, det där är lite farligt. Okej. Okay. Två hits på honom. Tydligen heter han bara Tiny här nu. Men Tiny Tiger antar jag att den är inte det egentligen. Ja. Det är väl bara att fortsätta nu då. Okej, dit ner. Det där blir lite svårt. Jag tror inte jag hinner dit, nej. Det gäller väl att man... Okej, in dit nu. Jag kommer inte innan. Jo, det gjorde jag. Kommer han gå dit då? Yes, det gör han ju. Perfekt. Ja, men det var ju en ganska lätt bossfight då ju. Det är bara att man måste... Ja, vara lite snabb. Den sista hitten var lite svår nu faktiskt, för... Man måste verkligen ha lite, eller man, det är lite RNG liksom, vilken sån där man, vilken plattform som blir röd, antar jag. Men ja, det gick ju bra i alla fall. Så nu ska vi väl gå vidare till nästa warp room då. Kan jag tänka mig. För det är så det brukar bli liksom. Så vi sticker väl upp då. Och så ska vi se vad som kommer härnäst. Ja, det verkar vara lite så här, lite, ja, vad ska man säga, mine, eller, ja, Minecraft liksom. Nej, men lite grotttema eller så där, eller gruvtema. Så det blir väl kul. Så i nästa avsnitt så ska vi göra hanging out och, ja, i alla fall två ska vi väl göra, digging it, det går bra det här alltså, digging it också kanske. Och kanske till och med den här cold hard crash då, cold hard crash, ja precis. Tack så mycket för att ni kollat. Om ni gillade videon så är det bara att ge en like. Så ses vi i nästa avsnitt. Så ja, hej då.